Eftersom så fort jag gör något komplicerat så kontrar du. Zigzag, Exakt. Det är okej. fan Okay. dina moves. Dina Okej. boring moves. Okay. Mina boring moves, alltså. Oh fuck. Snusk. Jag är inte snusk för att jag gör det där. Det tycker jag. Ah, this guy using 2.5 brain cells. Och så kommer man vinna matchen och så kommer man säga shit, I'm better. Måste akta mig för snusket. Jag skulle aldrig bampa dig. Aldrig. Skärp dig! Jag gick för boll. Du går ju för bampen. Shut up! 100%. 100% är det ännu en gång. Bro, min kontroll dog! Ah. Amen. Är Jag är kontrollen så jävla trött på det här. kontrollen eller mig? Båda. Ah. Jag sitter med en fucking kontroll i knät. Nej, okej, du åker hem. Oh my god, allting. Nej, men herre Jesus Kristus. Wow. Jag ser ju dig. Nej. Jag har fucking suttit med sladd i en kontroll i knät och allting så hade jag kunnat fucking prestera. Ursäkter, 2,5 hjärnceller tar och presterar. Oh my god, det var congrats, kul att köra. Congrats my friend. Det var kul att köra Johan, så jag känner mig så här trött och så. Men jag kan ta en tid bara för att bevisa att jag är bättre. Fucking god, jag trodde jag skulle fucking slippa det här när jag lät dig vinna. Det är lugnt. Jag måste visa det en gång. Ja, är du kaxig nu? Är du kaxig nu när du har fått det minst? 100%. Alltså leendet. Ja. Ja. Så. Kontrollen igen. Du, nej, du säger att jag ska göra flip reset, men så fort jag får läge så rushar du ju in. Läge, du är i din egen planhalv. Shut up, fuck up allting. Ja, oh. Du rushar in där. Ja. 100%. Nej, det går inte. Oh my god. Vi hörs om annan. Okej. Så gott, Johan.